Hejsan kära tittare. Jag har fått den stora äran att hälsa er alla välkomna hit till Musikaliska på Nybrokajen 11. Musikaliska som är hemvisten för länsmusiken i Stockholm och den fantastiskt fina blåsorkestern Blåsarsymfonikerna. Det är lite speciellt kul också tycker jag att vara här för att just den här organisationen Musikaliska och Blåsarsymfonikerna har varit svensk musikvårds ivrigaste påhejare ända sedan starten och ställt upp på alla möjliga sätt. Vi är så tacksamma för det stöd vi har fått härifrån. Det är ju ett fantastiskt konserthus det här. Anrikt så det står härliga till. Sveriges äldsta konserthus med en akustik som är helt makalöst vacker, fantastisk, och när man står här och spelar den känsla som är magisk. Jag tror Staffan här om en liten stund kan intyga om detta. Det är lite speciellt med den här festivalen Svensk Musikvår. Det är ju en konstnärsdriven festival. Och det kan man se inte minst på alla som jobbar med festivalen. Och vi har jobbat stenhårt. Jag vill gärna nämna några vid namn. Vi har en tonsättare, en av våra främsta tonsättare här i Sverige som heter Henrik Strindberg, som jobbar febrilt med vår hemsida och varje minut nästan sitter han och justerar och följer med och korrigerar och ser till att det ska bli lätt att följa festivalen via webben. Vi har Ulrika Ljungberg som jobbar med grafisk design, är också vår kommunikatör utåt. Vi har en tonsättare som heter Kajsa Lindgren som spelar in hela festivalen. Så vi får en ren ljuddokumentation också. Vi har en fenomenal fotograf som heter Adam Wrafter. Livestreamet sköts ut av ytterligare en tonsättare, Johan E. Andersson, och han jobbar då eller driver något som heter Kapellet, och vid sin sida har han Didrik Turfjell här idag. Vi har en illustratör som sitter och illustrerar festivalen live. Hon heter Jenny Söpp. Och någonting som är speciellt kul att nämna, det är att parallellt med festivalen så pågår det en utställning på ett ställe som heter Detroit på Roslagsgatan 21. Och där kan man gå förbi och titta på hennes illustrationer. Så när ni är ute på promenad här i Stockholm, om ni har möjlighet, så gå förbi Roslagsgatan 21. Och skulle ni missa öppettiderna så är det bara att gå förbi och titta i fönstret för att den syns väldigt tydligt och fint genom, ja, direkt från gatan. Sen har vi något riktigt kul som pågår parallellt med sändningen, och det är att vi har en chatt. Och den drivs utav Svensk Musikvårds redaktör, och det är inte mindre än tonsättaren David Saulesco. David är också känd som presentatör av konserterna i Berwaldhallen, och han är också redaktör för Sveriges Radio. Så han driver chatten, och han sitter ungefär 4 mil norr om Härnösand. Så att detta är ett bevis på att det går att knyta ihop vårt musikliv på alla möjliga sätt i dessa tider. Senare ikväll klockan 19.00 kommer vi även få lyssna på Stockholms saxofonkvartett som är festivalens huvudman. Men nu är jag så glad över att få lämna över ton och tal till en av mina absoluta favoritmusiker, Staffan Mårtensson, klarinettist i Kungliga Hovkapellet och konstnärlig ledare för Östergötlands musikdagar. Välkommen in på scenen! Tack Jörgen, tack. Härligt att vara här ju. Fantastiskt att komma till den här salen. Det är verkligen som Jörgen säger, en akustik som är utan jämförelse. Det känns som att lägga sitt varmt bad att spela här inne. Jaha, jag ska spela
tre stycken idag. Det första själv, de andra två med två kompisar. Koncernen heter ju Möten med Mårtensson. Först ska jag möta Karin Bartos Edström som har skrivit det första stycket. Sen ska jag möta Georg Riedel och Johan Graden. Georg har skrivit stycket, Johan spelar piano med mig. Och det tredje mötet är mellan mig, Marcus Leosson, slagverkaren, och Daniel Butch som är komponist. Det första stycket heter Redan morgon av Karin Bartos Edström. Och Karin skrev det här för rätt så länge sedan, började det bli 16 år sedan faktiskt. Jag har ett brev från Karin här som är daterat 04-03-23, nästan på dagen 16 år sedan. Där hon skriver lite om det här stycket. Jag ska läsa upp det. Jag tar det på engelska sen också, men först på svenska. Redan morgon är en liten berättelse där alla småbarnsföräldrar kan känna igen sig. Den utspelar sig i gränslandet mellan sömn och vaket tillstånd. Det desperata försöket att få lite mer sömn innan man måste gå upp och ta hand om telningen som glatt propsar på uppmärksamhet. När man själv bara är så trött och bara vill sova lite till. Ett smått surrealistiskt tillstånd mitt i all vardagsrealitet. Där drömmar, minnen och väckarklockor vävs ihop. I'd like to do this presentation in English as well. This is a text written by the composer of this concert's first piece, Karin Bartos Edström. She wrote a solo piece to me some 16 years ago called Already Morning. And she describes the piece like this. Already Morning is a little story that all parents of small children can recognize. It takes place in the borderland between sleep and waking. The desperate attempt to get just a little more sleep before you must get up and take care of your child, who is happily trying to get your attention the entire time, even though you're just so tired and want to sleep a bit more. A somewhat surreal state, right in the middle of the daily reality, where dreams, memories, and alarm clocks are woven together. Thank you.
Thank you very much. Tack så mycket. Det var redan morgon av Karin Bartosz Edström. Nu ska vi gå vidare och komma till nästa möte. Och det är, som jag sa tidigare, med mellan mig och Johan Graydon. Varsågod Johan. Hoppas att Karin var med här ute i Eter någonstans och lyssnade. Hoppas att Georg Riedel är med också. Hej Georg! Nu ska vi för första gången spela Georg Riedels nyskrivna stycke Hybrid för klarinett och piano. Det är tre satser, som sig bör. Och this is, if I would say it in English, hybrid in three movements by Georg Riedel. Det är så kul att Georg, som är en musikant som ingen i Sverige kan ha undgått att sjunga eller spela. Det är så härligt att han ville skriva det här stycket till oss. Underbart! Thank you.
Tack Georg, tack Johan.
Ja, konserten ska nu, den här korta lilla konserten ska närma sig sitt slut, och det är långt kvar ändå. Ett stycke av Daniel Burch som är nykomponerat. Välkommen Marcus Leosson. Sista mötet här mellan mig och Marcus och Daniel. Stycket heter Dialogo 5, alltså Dialog 5. Dialogue 5 by Daniel Burch, one of the most famous Swedish contemporary composers. For the international viewers who don't know Daniel's works, it's just we need to know that he has been commissioned to write works for all the major Swedish orchestras, and including several operas. He's told us now that he's been writing for large scale ensembles, big symphony orchestras, opera ensembles, and he was surprised now to write for just a duo and to find so many possibilities of expression in the micro format. Thank you.
Tack så hjärtligt Staffan och Marcus Leusson och Johan Graydon för en makalös konsert. Vilken upplevelse att få sitta här i den här akustiken och lyssna. Det är ofattbart. Jag hoppas ni har fått njuta lika mycket hemma. Nu gör vi ett lite kort avbrott till klockan 18.30 då ni får lyssna på två helt makalösa akkordeonister. Mara och Irina. Och sen klockan 19.00 så avslutar vi Svensk Musikvår med en konsert med Stockholms saxofonkvartett. Så häng kvar ikväll. Tack så mycket för att ni har tittat.